Idag ska vi skapa som Eva Hesse. Skapa som. Vi ska bygga, forma och hitta på skulpturer. Men först behöver vi ta reda på lite vem Eva var. Eva Hesse var konstnär och föddes i Tyskland. När hon var 3 år kom andra världskriget och Eva, hennes stora syster och föräldrar flydde till New York, USA. Där trivdes Eva jättebra och bodde kvar resten av livet. Hon ritade och målade men började att intressera sig för skrot, olika skruvar och delar till maskiner som hon hittade i en ateljé som en gång varit en fabrik. Hon tyckte att de var fina och ville använda dem i sin konst. Eva var väldigt lekfull i sin konst. Hon tyckte det var kul att göra olika saker som ingen hade sett förut. Jag är lite inspirerad av Eva Hesse på det sättet att jag älskar också material. Hon utforskade mjuka material, fiberglas och silikon och gjorde konstverk som var ganska ömtåliga. Hon visste att hennes konst inte skulle hålla för all evighet, men det gjorde inget. Måste saker man gör hålla för all framtid? Det första man gör är att man samlar ihop grejer, olika material. Hur känns det att hålla i den här egentligen? Hur känns den här då? Boink, boink. Det känns liksom lite stickigt, ganska mjukt. Jag undrar, hur luktar det här snöret? Jag måste bara lukta lite till, det luktar så gott. Om man jämför då, snöret och den här. Steg nummer 2, det är att hugga in på materialet. Nu kan ni bara hugga in. När man har lekt runt och kollat lite och spanat och tänkt lite med händerna kanske, då kan man byta färg på snöret. Det gör man lätt med vatten och färg. Så här. Livet varar inte för evigt. Inte konsten heller. När man har färgat sina snören så kan man se om man kan göra något med alla de här grejerna. Bygga ihop någon skulptur. Det är du som är konstnär och då får man bestämma själv. Wow, hörni, är den färdig nu eller? Så då har alla vi gjort några trådar som vi har snurrat in på en pinne. Magiska pinnen av oss! Hur gjorde man då? Kom ihåg att när du skapar hemma eller när du skapar överhuvudtaget så finns inget rätt eller fel, fult eller fint. Du kan se det som ett experiment.